Hej! Sidan 152 i boken Matematik 2a. Rita graferna till följande funktioner. Använd gärna grafritare. 4011a är lika med x upphöjt 2 plus 3. På en gång ser jag att det är andra grads funktion och då tänker jag att kurvan blir så här eller så här. Men redan nu kan jag faktiskt gissa, eller jag vet hur det blir. Om det är positivt då måste det bli så här. Vad är positivt? Betyder om tecknet framför x2 är plus eller ingenting betyder positivt, då ser kurvan så här. Så här uppåt. Så. Om det var negativt, då skulle det varit så här. Vi får se om det stämmer. Så jag går och ritar det här. Först gör jag kanske värdetabell. Jag skriver så här en tabell med x och y. Och vilka värden ger jag till x? Enkla siffror. 0, 1, minus 1, 2, minus 2, minus 3, 3. Sådana här enkla 5. Enkla siffror eller tal. Och sen så tar jag och skriver av min funktion jättebra. Inte gör slarvfel och skriver kanske från början fel. Och sen gör jag så här bara betyder att man går och suddar det här x. Man behöver inte sudda, jag suddar här, men man skriver en gång till och istället för x skriver man det första man har här. 0 till exempel. Då skriver jag 0 här och 0 upphöjt till 2 är 0 plus 3 är 3. Då blir y 3. Sen skriver jag, suddar jag igen det här och skriver 1. Eftersom jag har 1 här. Och 1 upphöjt till 2 är 1. 1 plus 3 blir 4. Då skriver jag 4 här. Sen tar jag minus 1. Och när jag tar minus 1 måste jag vara försiktig. Och ha parentes. Minus 1 gånger minus 1 blir 1. 1 plus 3 blir 4 igen. Sen tar jag 2. Så där här skriver 2. 2 på 82, 4. 4 plus 3, 7. Och sen tar jag minus 2. Men parentes. Så. Oj. Så. Minus 2 gånger minus 2 igen 4. 4 plus 3 igen 7. Nu har jag x och y. Betyder jag har punkter. Som jag kan skriva här. Punkterna. 3, 4, 4, 7, 7. Och så skriver jag x-punkterna 0, 1, minus 1, 2, minus 2. Och semikolon mellan dem så att jag inte blandar dem. Så. Och så går jag och ritar på ett koordinatsystem. Här har jag ett koordinatsystem. Och så börjar jag med första punkten 0 och 3 betyder x är 0. Och y är 3. X är 0 här och y3 går jag upp 3 steg. Så. Sen tar jag 1 och 4 betyder x är 1 här. Och y är 4, 1, 2, 3, 4 här. Och sen har jag minus 1 och 4 mitt emot. Sen har jag 2 och 7 betyder x är 2, y är 7. 4, 5, 6, 7 här. Och det andra är mitt emot. Så. Nu använder jag absolut inte linjal eller någonting. Det ska vara med penna. Och det ska inte vara raka linjer. Så försöker jag så mjukt som det går att rita min
rita grafen på ett ungefär ser ut så här, och det stämde när tecknet framför x2 är plus, då ser grafen så här. Annars hade det sett ut så här. Så det finns bara 2 sätt nu. Det finns 100 sätt senare, men just nu när det är x upphöjt till 2 kanske ser ut så här. Om det är båda positiva och negativa tal som vi använder. Så här ser det ut. Och ibland den här kurvan är lite längre ner, ibland är här, ibland kanske är här, ibland är här, ibland är här, men spelar inte roll. Det är uppåt. Så. Sen går jag tillbaka precis på samma sätt, gör andra funktioner som jag har. Till exempel om jag tar kanske det här. 4 minus x upphöjt till 2. Fyra minus x upphöjt till 2. Och sen behöver jag sudda de här, men jag behåller x-värdena som är enkla så här. Så. Kanske inte sudda hela. Så. Och nu när x är 0, då tar jag bort här x och skriver 0 istället. 0 upphöjt till 2 är 0, så 4 minus 0 är 4 bara. Så 4 här och 4 här. När x är 1, då suddar jag det här och skriver 1. 1 upphöjt till 2 är 1, 4 minus 1 blir 3. 3 här och 3 här. Och nu tar jag minus 1, precis samma sak, bara att jag måste ha parentes. Jag måste ha parentes här, minus 1. Minus 1 gånger minus 1, det är 1. 4 minus 1 är 3 igen. Så. Och när x är 2, så det är det här, skriver 2. Så. Och 2 upphöjt till 2, 4. 4 minus 4, 0. Då fick jag 0, y är 0 och y är 0. Och minus 2 blir också 0 såklart. Nu tar jag och skriver x också. 0 här, 1 här, minus 1 här, 2 och 2. Och jag går och försöker rita det här. 0 och 4, första punkten. Sen 1 och 3 och 2 och 0. Så 0 och 4 kanske behöver inte de här. 0 och 4. 0 och 4, det är här. X är 0, y är 4, 1, 2, 3, 4 här. Sen hade jag när x är 1 var det 3, så. Och när x var minus 1, 3 också. När x var 2 så var det y var 0 här. Och minus 2, 0. Så. Så nu kanske behöver jag inte den här. Det är en annan funktion, inte samma. Så. Och sammanbinder jag mina punkter. Om jag vill jag kan lägga till x3 också och se vad som händer. Men jag har inte kanske tid att ta många punkter. Men på ett ungefär kanske så här. Det var inte så snyggt, men kanske duger. Ja, och sen eftersom de har skrivit gärna om med grafritare, då går jag och ritar de andra med grafritaren som är kvar. En del av dem. Till exempel den här, om jag ritar med grafritaren, då går jag till miniräknare om jag har. Om jag inte har, då går jag till Google och letar efter grafritare. Och så ritar jag x upphöjt till 2 minus 2x. Så jag går hit och om jag gör från början så skriver jag grafritare.
Så. Den här gången tar jag en annan hemsida som jag tycker är lika bra eller bättre. Den här, Desmos. Och så skriver jag bara, inte y utan bara x. X upphöjt till 2 minus 2x var det. X upphöjt till 2 minus 2 gånger x. Så ser jag att det blev på det här sättet. Och eftersom x2 var positiv, då är det också, grafen ser ut så här. Nu kan jag faktiskt se även värdetabellen. Jag klickar på den här symbolen här till vänster och så klickar jag på färdig. Och sen klickar jag igen på symbolen och så klickar jag på den här symbolen för tabellen. Så det kommer fram en tabell med punkterna minus 2. Om x är minus 2, y blir 8, minus 1, 3 och 0, 0, 1, minus 1. Om jag vill, jag kan lägga till ytterligare punkter. Ska se om jag kan göra det, annars har jag gjort lite större, då kanske svårare. Så. Kanske så. Så om jag klickar på mina punkter här, minus 2, x är minus 2, y är 8, minus 1, 3, 0, 0 och så ser jag att det är på det här sättet. Ska se om jag kunde lägga till, eller kanske ändra vissa punkter och skriva annat istället. Men jag kommer inte nu. Jag lägger till exempel minus 2 också. Så då blir 8. Jag lägger till 3, så blir 3. Så jag gör sånt här kanske för hand och sen kanske jämför med det programmet har gjort för att vara säker på att jag har gjort liksom rätt. Och leka lite med det här och se de här punkterna, vad är de, varför ser de ut så här. Och så jättesnyggt tycker jag. Och värdetabellen har jag framför mig. Sen om vi går tillbaka och tar en till kanske. Sudda det här. Och skriva en till. Skriva y lika med minus x upphöjt till 2. Inte här. Y lika med minus x upphöjt till 2. Så ser det ut så här. Eftersom det var minus. Så jag vet att grafen kommer att se ut så här. Och så igen går jag till värdetabellen och då syns alla punkter. Och jag kan lägga till ytterligare punkter om jag vill. Eller ändra de här som jag har också. Jag kan till exempel ändra det här till minus 2. Se vad som händer. Ja, lägga till 5. Ja, 25 kanske inte syns här. Jo, det syns här. 5 minus 25. Och här är minus 2 minus 4. Minus 1 minus 1, 0, 0 och det här. Ja, på samma sätt kan jag rita alla de andra grafen som finns. Så, nu kanske räcker. Utan jag går till den här uppgiften. Bilden visar graferna till funktionen y lika med 6 minus 0,5 x upphöjt till 2. Då ser jag att det är andragradsfunktion. Sen har jag ytterligare en till. Så markerar jag dem framför mina ögon. Då har jag 2 i samma graf. I samma koordinatsystem. 2 grafer. Den här blåa är en linje, en rak linje. Och det andra är inte linje. Den röda. Blåa kanske, jag skulle kanske gjort grönt här. Så det blir samma. Och det andra är rött. Här är rött. Så. X upphöjt till 2 kanske inte syns jättemycket. Men jag förstår att det är den röda.
Eftersom framför x upphöjt till 2 är minustecken, då vet jag hur grafen ser ut. Det här minuset gör att grafen ser ut så här. Och det andra är en linje. Ska se vad de frågar mig. Nu har jag bekantat mig. Jag vet att jag har vad jag har. Och nu är det bara, jag är beredd att svara på frågor. Spelar inte roll. Allt är framför mina ögon. Jag går bara och letar efter det de vill ha. Kurvan skär x-axeln i 2 punkter. Jag går och säger, aha, det här är min x-axel. Och kurvan, då måste jag veta vad de menar kurvan. Det är den röda de menar. Skär x-axeln i 2 punkter. Ja, det är den här punkten och den här punkten. Jättetydligt. Och den här punkten är 3, någonting. Säg att det är 3,5 eftersom de säger ange ungefärligt x-värde för dessa skärningspunkter. Bara x-värde. Det är en punkt. Alla punkter har x och y. Men de vill inte ha y. Eftersom de redan säger till mig skärningspunkt betyder y är 0. Så då bara jag skriver bara hur mycket x. Då är det x här 3,5 och här minus 3,5. Så mitt svar är x lika med 3,5 och x lika med minus 3,5. Så, då är det slut. Jag har svarat. Behöver inte tänka mer på den här frågan nu. Nu går jag till B. I vilka punkter skär kurvan och linjen varandra? Jätteenkelt. Kurvan och linjen skär varandra den här punkten och den här punkten. Men här måste jag vara försiktig eftersom de säger punkt. Jag måste ge både x och y till den här punkten. De här 2 punkterna. Jag kanske ska markera med blått så att jag... Okej. Då läser jag av hur mycket x för den här punkten. X är 2 och y är 4. Då skriver jag bredvid punkten 2 och 4. Så, slut. Det andra, x är minus 4 och y är minus 2. Ja, minus 4 och minus 2. Slut. Inget mer. I början ser det ut att det är jättesvårt. Vad ska jag göra? Vad är de? Men skärningspunkter, det är väldigt enkelt. Det är bara när de möts, de här linjerna, eller möter med axlarna. De här funktionerna möter andra axlar också, till exempel y-axeln. Men de har inte frågat. Hade de frågat mig hade jag svarat. Den här gröna blir det skär y-axeln i punkten 0,2 betyder x är 2, x är 0 och y är 2 och här är x är 0 och y är 6. Men de har inte sagt det. Så jag ska inte svara mer än vad som behövs eller krävs. Den här kanske behöver jag inte. Jag kan kanske ta lite den här 4,014. Vid ett bromstest påverkades bromssträckan y som är meter av bildens hastighet. Så när man vill stoppa eller stanna sträckan när man kör påverkas av vilken hastighet du kör med. Om du kör med hög hastighet blir annorlunda. Om du kör med låg hastighet blir sträckan inte så lång. Så att vi har redan, jag behöver inte göra någonting. De har ju gjort funktionen för mig och räknat ut och allt det där. Och y lika med 0,015 gånger x upphöjt till 2 och det är andra grads funktion. Och x är kilometer per timme eftersom det är hastighet. Och hastighet
räknas med kilometer, timme eller meter, sekund. Eller ja, det är olika. Men här är kilometer per timme. Nu när jag vet allt detta så det är jätteenkelt att svara på frågor. Rita grafen till y lika med det här. För x större än 0 betyder när du tar dina x, ta inte 0 och ta inte minus. Bara större än 0. Ta 1, ta 2, spelar ingen roll, men bara större än 0. Men här har de sagt välj x. De har gjort det enkelt för mig. Jag behöver inte tänka. De säger välj x 10 och sen välj x 20 och 30, 40, 50, 60 och så vidare. Så välj några sådana. Typ från 10 till 70 eller till, ja men 10 går upp. Så välj inte 11 eller någonting utan välj x som är så 10 och 20 och 40, 30 och sånt. Och bestäm bromssträckan. Här är rita grafen. Då går jag kanske och se om jag har ritat. Hur ska jag rita grafen för hand eller med hjälp av grafräknare. Ska se om jag gjort den här någonstans. Så här. Så jag har gjort tabell och jag gav x 10 och 20 och 30 och räknade lite. Det är bara att ersätta x med 10 första gången till exempel. Ta bort det här och skriva 10 här. Och 10 upphöjt till 2 är 100. Så 100 gånger 0,015 blir y. När man 100 är jätteenkelt att multiplicera med vad som helst. Eftersom jag bara behöver lägga till nollor eller flytta på kommatecken till höger. Så den här blir jag flyttar på kommatecken 2 steg eftersom 100 har 2 nollor, 2 steg till höger. Så komma är här, kommer att sitta här. Så då blir det, om jag skriver hela, enklare så komma sitter här. Och när komma sitter där, då behöver jag inte de här nollorna här. Eftersom de ligger till vänster. Då säger jag, om hastigheten är 10, då är bromssträckan 1,5 meter. Eftersom y var bromssträckan. Hur många meter bilen rullar tills den stannar, bromssträckan. Eller kanske tills, eftersom det är lite begrepp det här, stoppsträckan eller bromssträckan. Tills jag bromsar kanske, hur mycket bilen rullar tills jag börjar bromsa. Och sen om x är 20, då går jag. Nu har jag en punkt här. X är 10 och y är 1,5 meter. Ingenting nästan. Och sen när x är 20 så blir sträckan 6 här. Och när x är 30 blir 13,9. När x är 40 blir 24. När x är 50 har jag inte räknat, men på ett ungefär så är det så här. Då går man och ritar sina punkter 10 och 1,5. Och 20 och 6, 30 och 13,9. Så jag går och kanske ritar med programmet som jag har. Så jag går och till hemsidan och försöker rita och se hur det ser ut. Så jag suddar det här och skriver 0,015 gånger x upphöjt till 2. Och jag ser här, eftersom de har skrivit, de vet inte att vi säger bara
x är större än 0. Så att vi bara tittar på det här, x är större än 0. Vi bara tittar på den här sidan, behöver inte titta på andra sidan. Eller så kanske vi går och tar bort allt som är negativt. Så här. Så vi tar bort det här och skriver 3 istället. Tar bort det här och skriver 5 istället. Vi tar bort det här och skriver det de har sagt till oss. Så jag skriver 10 här. Ja, just det. 10 här. Så kanske så där här. Så skriver jag 10 här. Skriver jag 20 här. Och 30. 40. 50. 60. Och kanske 70. Så. Och då ser jag att det ser ut så här. Kanske 100 också ska jag ta. Eftersom om man kör i 100, vad händer? Bara för skojs skull. Så då ser jag att det ökar snabbt. Så till exempel om jag kör 100 kanske jag inte ens ser. Om jag kör 100 då är bromssträckan 150 meter. Så jag har alla punkter här som är större än. Och jag tog bort minus, men de har ritat ändå. Men det är bara den här delen som intresserar mig, inte negativa delen. Så jag går tillbaka och ser vad som krävs mer. Bestäm bromssträckan när hastigheten är 30 och när hastigheten är 60. Så det är bara att läsa av. Inget mer, bara läs av här. Så när det är 30 här, då är det bromssträckan 13,5. Så här, 30, 13,5 och 60 är 54. Så här är 54 när det är 60. Så jag läser av Y på Y-axeln. Tillbaka. Sen säger man till mig, det är slut med A och B. Bestäm bromssträckan när hastigheten är 30 och 60. C, Y lika med så här, som när x är större än 0 är exempel på en potensfunktion. En sådan kanske funktion har annat namn. Potensfunktion. Och potensfunktions allmänna form är hela tiden så att man har y, sen har man någonting bredvid x och x är upphöjt till någonting. Så att x är alltid positivt. Inte noll och inte negativt. Så då är det här är ett nytt begrepp. Om jag har en funktion som ser ut så här, a och b är tal, till exempel om y är lika med minus 2 x upphöjt till 3 till exempel. Det också måste vara potensfunktion eftersom x minus 2 är negativ, inte x. X ska inte vara negativ, ska vara hela tiden större än 0. Positiv. Och så säger man välj själv några värden på A och B. Så du bara leker lite i det här programmet på online. Och sen ge värden till exempel minus 2 här eller 5. Och här kan du ta 2. Kan du ta 3, 5 och se vad som händer. Men de säger x ska ligga mellan 0 och 10. Ska vara mellan 0 och 10. Ska vara större än 0 och mindre än 10 och se vad som händer. Så det här låter jag vara och nu behöver jag inte rita med fler graf. Tycker kanske räcker så här långt. Ja, då säger jag ha det så bra.